Välkomna till en ny video på kanalen. I dagens video ska vi visa upp rätt svar på de där bilderna som ni såg häromdagen. Som det gömde sig saker i. I dagens video så visar vi upp dem och de kommer i slutet av den här videon som ni vet. För det blev fel med redigeringen, för det gick inte, jag hittade inte hur man la in dem i alltså direkt in i videon som jag gjorde där visade liksom när de kom. Så de kommer i slutet av videon. Det ska vi försöka ordna till nästa gång. Det kommer snart en liknande video där vi kör sådana. Och även sån här, vet du, där man reagerar på olika bilder och ja, sen kan vi köra sån här försök inte skratta video så, tänkte jag. Och det tänkte jag spela in redan idag kanske. Så kör vi upp det imorgon. Så jag ska kolla in då. Men hoppas att, alltså kommentera igen här nedan innan ni kollar slutet. Om ni hittade, vilka ni hittade. Hittade ni katten? Hittade ni sköldpaddan? Hittade ni soldaterna och kvinnan? Alltså det är de fyra sakerna som var i bilderna. Så kommentera gärna nedan innan ni kollar. För det, alltså, det är det som är lite roligt. Om ni hittar dem utan att se fusken. Och har ni inte sett videon som jag gjorde så kolla gärna in, för den finns nere till 2 neråt tror jag i kanalen. Och är ni nya så prenumerera gärna och slå på en like och ja, slå på klockan så är ni med oss på vårt gäng här. Och försöker göra lite mer roliga videor som passar just er och inte bara mig eller någon här som jag känner. Alltså det ska passa er, man ska liksom jobba för att ni ska tycka om det vi gör. På ett bättre sätt än vad vi är. Alltså, jag har ju försökt göra lite mer så här, vlogga och sånt, men jag tror inte det är så roligt i längden att göra sånt. Så jag försöker göra lite andra videos nu. Och spel, det ger inte heller så mycket faktiskt. Så att, jag tror mer på sånt här, det vi gör nu. Att vi försöker föra en dialog och köra lite roliga grejer. Och framöver här så kommer vi göra en lite sjuk grej. Det kan jag ju säga, den är redligt jävla sjuk. Vi ska bada. Vi ska bada. Eventuellt. Och filma det. Och så den kommer komma på kanalen och den kommer vara helt störd. Vi ska cykla i vattnet med en jävla sketen cykel. Ja. Nej, det kan vara crazy. Ja, men alltså. Det kan vara något kul. Får se lite hur kallt det är. Alltså, tanken är att vi ska inte känna på vattnet innan vi gör det. Vi ska bara ta cykeln, cykla rakt i utan att känna efter hur kallt det är innan. För så får man ju se det både reaktion och allt. Det kommer vara helt sjukt. Eller vad fan tror ni? Jag hoppas att ni gillar det. Och för att säga, alltså missa inte det, alltså det kommer hit sjukt. Jag försöker få med lite mer roliga grejer på just den videon. Det gör lite andra sjuka grejer tänkte jag. Vi får se. Men jag tycker att vi kör igång faktiskt med att visa bilderna. Och bilderna kommer faktiskt nu direkt efter vi har sagt hej då här. Och glöm inte att prenumerera, gilla och slå på klockan som är precis höger. Så vore jag jättetacksam. För det, alltså jag tycker det här är så sjukt kul, alltså liksom att göra någonting för andra. Än bara göra saker för själv. Och jag tycker om att jobba med människor. Eller, ja. Och det här är mitt sätt att, ja, att göra det. Så jag hoppas ju att ni vill prenumerera och följa oss på, alltså framåt. I sommar kommer det komma upp med massa sjukt. Det kan jag säga. Men då kör vi. 3, 2, 1, 0. Hej då!